Tandläkare Robel Hanna i Södertälje hjälper dig till en bättre tandhälsa. Vi erbjuder bland annat allmän tandvård, implantatbehandlingar, tandkirurgi och estetisk tandvård. Vår utrustning är modern och helt digitaliserad. Och hos oss blir du väl omhändertagen av kunniga medarbetare i en trevlig och fräsch mottagning i lättillgängligt gatuplan. Här finns också gott om parkeringsplatser. Välkommen att kontakta tandläkare Robel Hanna i Geneta Centrum i Södertälje.